Kun on... Ja men Louis och Zoe, flytta på, jag tänker skjuta Gunke. Jag dör hon. Oh, vad var det där? I'm dead. Ja men shit, nu slog den dunken eld också! Ah! Ja men vad är det här för skit? Det var det första öppet! Vad är det som händer liksom?